Godmorgon internet! En sak idag nummer 469 den 26 januari. Eh, och Vi måste prata om det här med Robocalls och eh, Biden. Eh, ni har säkert sett att eh, någon busade till det lite grann i USA och körde igång en, en snurra, de här klassiska Robocalls med en ganska så träffsäker eh, röstimitation av Joe Biden där han ringde upp folk och, och uppmanade dem att inte gå och rösta och, och AI-komponenten i det här det var ju då naturligtvis att, eh, att den här rösten den var AI-genererad så att den, den lät hyfsat som, som Biden. Och nu är det då fullt pådrag här med kongressförhör och, och allting ska undersökas utredas och utredas alla är så här, vi måste hitta ett sätt att, att stoppa AI från att kunna göra så här. Eh, Och då blir jag som vanligt lite förtvivlad och jag kan säga redan nu att om allting går som planerat så kör vi en lite längre En sak idag på söndag eftermiddag, live. Eh, för vi behöver prata om det här med att försöka stoppa tillbaka tandkrämen i tuben, när, eller stoppa tillbaka katten i lådan eller vad man nu ska säga. Den här tekniken är ute. Jag har tidigare postat en hel del om open source-modeller och jag tänkte vi skulle titta lite närmare på det. Men utmaningen här det är ju att vi gör det till ett teknikproblem och att vi försöker då nu hitta sätt att reglera bruk istället för att reglera missbruk. Vi kan, ju, vi kan ju bara ta ett exempel, vi har ju nästan varenda kväll så står de amerikanska talkshow-hostarna, Stephen Colbert och gänget eh, och eh, imiterar både Biden och Trump och gör det väldigt väl. Och det är ju ingen som har kommit på tanken att vi skulle förbjuda dem från att göra det utan vi ser ju att här finns det ett intent och det finns en, ett humorinslag i det och det finns liksom inget malicious så här utan de förväntas använda sin förmåga att imitera de här kända politikerna på ett ansvarsfullt sätt och vi som publik förväntas ta vår del av ansvaret att inte anstränga oss till det yttersta och missförstå vad det är vi tittar på, vad det är som händer där. Och på samma sätt menar jag att vi måste agera med, med AI här nu. Att den som den som gör en, en kul grej på en fest och hackar ihop någonting som imiterar ett middagstal av, av president Biden med no ill intent och ingen större risk för några missförstånd bland publiken, ska naturligtvis få lov att göra det. Den politiker som vill använda sin egen röst i ett gott syfte för att till exempel kunna leverera sin valplattform på språk som, som hen inte kan tala, ska naturligtvis kunna få lov att göra det. Men däremot den som vill busa måste vi eh, med traditionella medel lagföra och sätta stopp för. Eh, vi kan inte göra det här till ett teknikproblem bara för att vi någonstans, ett, inte förstår det tillräckligt djupt eller två, har någon slags ambition eller övertro egentligen till vad vi kan, vad vi kan åstadkomma med tekniska lösningar på mjuka problem. Och för att bevisa lite grann av den här kapaciteten så inför söndagens livesändning så eh, har jag ett litet hack som jag tänkte att vi skulle använda för att ringa upp dig och eh, utmana dig. Eh, jag tänker helt enkelt låta en, en AI ringa upp dig och eh, naturligtvis så kommer jag i det här fallet att låta den identifiera sig som en AI och jag kommer inte använda en kändisröst. Men det du kommer uppleva det är att det är en interaktiv konversation. Det är alltså inte bara ett robotkall som spelas upp utan den här, den här uppringaren kommer att engagera sig i ett försök att övertala dig om någonting. Och så säger jag inte mer än så just nu. Utan det du behöver göra det är att i PM till mig, i vilken kanal som helst, sms eller mail till joakimjatjardenberg.com. Sms kan du skicka till 0735 1877 00. Ge mig ditt telefonnummer och ditt medgivande till att jag får lov att utsätta dig för ett litet prank. Så någon gång mellan nu och söndag så kommer det ringa i din telefon och då är det min lilla, lilla AI-robot som, som ringer och försöker övertyga dig. Någon. Vi kan väl testa det och se hur det går. Ehm, så säger jag inte mer om det just nu. Det här var, det här var en sak idag. nummer vad sa jag? 469. Och så eh, hoppas jag att vi ses på söndag. Fingers crossed att jag får till det.